Erik Segerstedt gästar Bingolotto sommarkväll. Erik Segerstedt gästar Bingolotto sommarkväll. Nu berättar han för Hänt om känslorna inför programmet. Allt är väldigt fint välkomnande där, säger Erik. Bingolotto sommarkväll är i full gång. Det populära tv-programmet leds av årets värdar Agneta Sjödin, 55, och Kasper Jainbrink, 53. Det är tredje sommaren som den populära duon håller ställningarna live från Askims camping i Göteborg. Kvällens gäster är inga mindre än artisten Erik Segerstedt, 40, och Louise Scott, som driver Instagram-kontot Tips och Tricks. Erik slog igenom 2006 i tv-programmet Idol där han kammade hem en andra plats i tävlingen. Han var tidigare en del av den populära gruppen EMD tillsammans med Mattias Andresson och Danny Saucedo. Erik har efter att gruppen splittrades fortsatt uppträda som soloartist. Erik Segerstedt om att vara gäst i Bingolotto. För Hänt avslöjar Erik att han kommer spela några låtar från sin senaste skiva Piece of Me. Han skriver också att han ser fram emot kvällen. Det känns riktigt kul i vanlig ordning att vara med på Bingolotto. Allt är väldigt fint välkomnande där. Per Lernströms besked om Anis Don Demina, därför saknas han, det är som två olika tv-program. Han berättar också kort om sina semesterplaner. Just nu njuter han av ledigheten på västkusten. Erik Segerstedt skriver musik åt andra artister. Hänt har tidigare skrivit om vad Erik gör nu för tiden efter succén med EMD. Han berättade då att han numera skriver en hel del musik åt andra artister. Jag sitter mest i studion och producerar och skriver musik åt andra, så det tar också väldigt mycket tid. Så jag har knappt tid jag heller, sa han då till Hänt. Angående en återförening av den uppskattade gruppen tillsammans med Danny och Mattias sa Erik 2021 att det är något han gärna hade velat göra, men att tiden inte riktigt har räckt till. Precis, alltså fasen det hade varit kul att gå in i studion och skriva nytt material. Men sedan får vi se om vi hittar tid till det, sa han då och la till. Det hade varit svinkul. Vädret inför Bingolottos sommarkväll ser ut att bli något oroligt med risk för en hel del regn under sändningen. Likaså var det inför årets premiär. Då gav dock TV4 ett betryggande besked om planen för oväder. Lagom dåligt väder och vind klarar vi eftersom vi har ett tält. Blir det skyfall av det värre slaget så får vi laga efter läge, skrev Bingolottos exekutive producent Gustav Karlsson till Hänt då.